Jag heter Faraya Busseifan och jag är 28 år gammal. Idag kandiderar jag till förbundsordförande för SSU. Jag åker med i Ship to Gaza för att jag tycker att man inte längre kan isolera 1,5 miljon människor. Den tiden är förbi då man kan förtrycka människor och frita deras mänskliga rättigheter och deras frihet. Runt om i Gaza så har det nu skett revolutioner. Det är för frihet och ett värdigare liv. Nu är det dags att även Gazaborna ska få ett värdigare liv och uppleva den friheten som vi kämpar för. Ship to Gaza är en praktisk solidaritetshandling, en politisk handling som handlar om att krossa blockader mot Gazaremsan. Och jag är ärad att få vara med och bidra till brytandet av blockaden. Därför åker jag med.